Hejsan, mitt namn är Lotta Karlberg och hälsar dig hjärtligt välkommen till lottakarlberg.se. På den här sidan så kommer du få massor av marknadsföringstips. Jag älskar ju att lära ut och jag älskar att dela med mig av saker. Du kommer få en hel del YouTube-tips, Facebook-tips, andra marknadsföringstips också. Som du ser så finns det en liten box här på sidan. Fyll i ditt namn och din e-postadress så kommer en liten film till dig. Samt att du kommer få mina uppdateringar. Du kommer få lite nyhetsbrev där jag ger de senaste tipsen som jag har funnit ute på nätet. Så jag önskar dig en härlig dag. Ha det bra, hej då!